Och då var vi igång. Hej och välkomna till en YouTube-video inspirerad av programmet Smartare än en 50-klassare. Ja, den här videon kommer se ut precis som programmet, förutom att den är lite YouTube-inspirerad. Och det betyder att vi även har lite YouTube-gäster. Så, jag välkomnar in dagens första influencer, Felicia Avenlund! Tackar. Varsågod. Hej gumman. Hej gumman. Feels great to be here. Vad härligt. Är du taggad på att jaga bort mig? Ja. Jag tänkte säga var smart, men det är så här. Nej, inte smart. Kom ut mig. Ja. Jag förstår. Tror du att du är smartare än en 50-klassare? Alltså, efter det jag har sett från programmet så nej. Verkligen inte. Du kommer in redan med. Ja, jag vet bara. Ribban är här, då kan jag bara höja dem. Det är sant. Fint. Kul att ha dig här. Tack. Och vi välkomnar in dagens andra gäst, influencer Tone Sekelius! Hej! Oh my god, det här är så spännande. Hallå legenden! Hej. Hur känner du inför att vara med här idag? Jag vet ju hur det gick för mig i nationella proven här på din kanal för några månader sedan. men jag tänker så här. Matte kommer inte gå så jättebra. Resten kanske. Mm. Och det är ju trots att Felicia tror inte på sig själv och hon tror inte på dig. Men Tone, tror du att du är smartare än en 50-klassare? Man vill ju säga ja. Ja, det är det. Men nej. Nej, du tror inte heller det. Det är alltså, så lågt självförtroende som mina kära gäster kommer in med idag. Jag har sett det här programmet på TV. Mm. Och det är så, vilken 50-klassare? Ja, men vad spännande. Då ska vi få se idag om ni helt enkelt är smartare än en 50-klassare. Jag tänker att vi drar igenom reglerna. Reglerna för smartare än en 50-klassare är enkla. Mina deltagare kommer att ha varsitt schema över ämnen som de ska jobba sig igenom en fråga i taget. Först svarar en på en fråga, sen den andra och så fortsätter det så. Svarar man rätt på en fråga så är det ämnet avcheckat och klart och man kan fortsätta spela. Svarar man fel åker man ut. Men det finns faktiskt några fusk som man kan använda under spelets gång när man känner sig osäker på sitt svar. De fusken är kika, kopiera och rädda. Men när dessa fusk är använda är man helt utelämnad till sig själv och sina kunskaper. Innan spelet ens börjar ska nu mina deltagare få en första fråga för att få välja sitt schema, då schema 1 och schema 2 skiljer sig något från varandra. Den som svarar rätt på den här frågan får fördelen att välja schema. Efter detta är spelet igång. Låt oss nu se om dessa influencers är smartare än en 50-klassare. Då drar vi igång med den här första kickstartsfrågan. Hur många planeter finns det i vårt solsystem? Kom med! 8. Det är korrekt! Wow! För Pluto är inte med längre. Det är inte det! Så varsågod och välj ett schema. Oh my god. Jag kommer att välja så mycket som schema 1. Yes! Jag ville ha schema 2! Oj! Queen. En sak som jag kommer överens på. Schemana är alltså valda. Tone, du har schema 1 och Felicia har schema 2. Mm-hmm. Och jag tänker att vi börjar helt enkelt med personen som har schema 1. Så let the games begin, bitch. Så varsågod och välj första ämnet. Åh gud, varför blir jag kissnödig? Ska man beta av de svåra först? Ja, eller ska man ta dem efter eller först? För problemet är att om du åker ut nu med de svåra, då är det fuck for life. For life, men for the game. For life. Musik år 3. Musik, okej. Okay. Vad fan lärde man sig där? Alltså, just, nej. Frågan för musik årskurs 3 lyder: vilket av dessa instrument är inte ett träblåsinstrument? Är det A, klarinett, B, trumpet eller C, saxofon? Åh, vänta. Trumpet. Är det ditt slutgiltiga svar? Ja, och jag tror jag har motivering. Berätta. Träblås tror jag har en sån här grej som man måste salivera när man sätter i den, så en träpinne. Och då måste du göra en saxofon och en klarinett, men inte en trumpet. Det är korrekt! Ja!
Jag jobbar med en fucking orkester när jag var yngre. Det är därför för jag, alltså den där frågan var inte enkel kan jag tycka. Då stryker vi helt enkelt musik årskurs 3. Jag mår bäst. Okej, Felicia, det är bara att välja och vraka. Vi kör hemkunskap i årskurs 3. Frågan för hemkunskap årskurs 3 lyder: vad kallas sylten som är gjord på hälften hallon och hälften blåbär? Dottningssylt här visar på. Det var I think so. Du ska inte hjälpa mig. Du kan få fucka med mig. Hjälper hon? Men du kändes bara säker så jag ville bara hålla med. Mitt svar är drottningssylt. Och drottningssylt är korrekt! Yes! Ni är igång stark! Då ryker hemkunskapen. Nu ska jag fucking teama här. Ja! Okej, Tone. Det är din tur. Oj, vad jobbigt det här är. Vad dras du till? Lite extra? Inte ett skit. Rymden, årskurs 5. Okej! Frågan för rymden, årskurs 5 lyder: oh my god. Kring vilken planet kretsar månarna Callisto, Ganymedes, Europa och Io? Fucking hell. Alltså nej men va? Alltså, va? Jag har aldrig hört talas om detta. Alltså jag lovar, jag har aldrig läst den här hela mitt liv. Jag känner Jupiter, Saturnus eller Neptunus, ni vet inte vilken. Är det någon av dem som har 14 månader? Varför kan du så mycket om rymden? Jag vet inte. Alltså jag bara, va? Jupiter är mitt svar. Du menar att Jupiter har de här månaderna? Ja, jag menar inte ett skit, jag chansar. Du är jävligt bra på att chansa för det är rätt! Hallå? Alltså, what? Oh my god. Wow, det här är impressive. Hej då, rymden. Ja, men grattis. Tack snälla. Du är kvar i gamet. Det känns otroligt. Men jag känner när vi ändå är inne på space så tar jag rymden årskurs 2. Frågan för rymden årskurs 2 lyder: vad heter den femte planeten i solsystemet? Ja. Alltså jag kan inte detta. Det är det, jag kan verkligen inte. Du har ju fusk. Ja, jag har ju det. Det är jävla tur det. Jag vill kika på dig. Och om du kikar på mitt svar så står det Jupiter. Okej. Jag svarar då Jupiter för jag har ingen aning. Du, det var jävligt bra att du kopierade mitt svar för det var rätt! Nu är inget mer rymden för moi! Okej, jag vill läsa mycket som religion årskurs 3. Okej, frågan för religion årskurs 3 lyder: vilken kristen högtid firas till minne av att den heliga anden kom in i lärjungarna? Den heliga anden kom in i lärjungarna? Vem är heliga anden? Alltså det är inte Jesus liksom. The Holy Spirit. Vad säger man? Den anden. Heliga anden. Ja men det är någonting. Jesus. Ja. Vad säger man? Vill ni fråga lärare? Upp ner heliga andens namn, amen. Ja, ja. Heliga andens namn, amen. Fadern, sonen och heliga anden. Ja. Fadern är Gud, sonen är Jesus, vem fan är heliga ande? Jag kommer säga pingst. Okej. På påsk så var det väl uppståndelse. Och då tänker jag att när Jesus dog så kom Holy Spirit på pingst och sa hello i lärjungarna. Jag vet men jag, när korsfästes jul. Nej, han föddes på julafton. Han föddes sig så att han föddes där. Ja. Fuck, nu har jag rört ihop allting. Jag försöker tänka på min jättekristna mormor här. Så hon är såhär 58 Jesusbilder i sin lägenhet. Och så här, mormor får inte se det här om. Nej, mormor kommer skämmas livet ur sig. Men mamma fattar inte nu. Mormor kommer med hela handen. Jag kommer ta och kikat här. Kikat. Jag kommer kika. Du har kikat och svaret på kiket är pingst. Alltså om jag har slösat det här. Ja, det har du gjort. Ja, okej, jag kommer ta det. Ibland kanske man ska lita på sin magkänsla för det rätta svaret är pingst.
Jag är inte ens glad för det här. Nej. Gå vidare, men jag orkar inte mer. Men det enda jag sa, är du säker? Sen tänkte jag säga ja. Och det var ju Felicia som kom in och började blanda in lite högtider. Men det var för att du sa att han dog på julen. Nej, Felicia, jag är för högt att spela spelet. Ja, men alltså, jag rör om i grytan. Nej, men alltså. Men alltså, Tone sitter och säger att Jesus dog på julafton. Där är ja, men där rörde jag ihop att. Nej! Det här stör mig jättemycket, men okej, kul. Ni båda har ju ändå använt samma ett fusk liksom, så att det är inte som att liksom, du ligger mycket bakom. Men jag låg före. Precis, men ja. Det har du bara riktigt. Alla Tones svar har egentligen baserats på fakta, mina är så. Jag tänker ta samhällskunskap årskurs 5. Vad kallar man ett förslag från en eller flera riksdagsledarmöten till riksdagen? Jag tror det. Vad fan heter det? Alltså jag bara tänka ett förslag. Det är det jag vill säga. Jag vill gärna kopiera ditt svar. Okej, Felicia. Vill du då höra vilket förslag du har kopierat? Ja, alltså jag känner mig så otroligt dålig. Så förslaget du har kopierat och vad du då har föreslagit att detta heter är motion. Hade jag aldrig kunnat. Då är frågan, är det här rätt svar? Det hoppas jag. Det är det! Alltså jag är så duktig. Jag är så jävla duktig. Okej, Felicia. Du klarar det ändå. Samhällskunskap på årskurs 5. Okej, så nu måste jag play my cards right. Okej, jag kommer bara get it over with. Jag kommer ta matematik årskurs 2. Okej. Jag slår på störst av, det är den här och det är svenska landskap som är det svåraste. Vad spännande att din taktik är att ta det svåra först. Ja, det är faktiskt jag har ingenting att försvara det med, det är bara så här, det kändes rätt. Då kommer här frågan för matematik årskurs 2. Vad heter övre, undre och svaret i en division? Jag är fucked. Jag måste ju kopiera, så att säga. Svaret som du har kopierat är täljare, nämnare och kvot. Täljare, nämnare, kvot. Du tror det är rätt? Ja, det är rätt. Det är rätt. Det är för att det är rätt. Och du är nämnare. Du är smart. Har du kollat på det här själv? Jag har inte googlat för mig ett svar. Nej, jag bara kan allting. Så fast det är sjukt att hon typ kan det. Men hon var ju i skolan och typ 4 år, det är därför. Då har du kikat matematik årskurs 2, det var ändå hatämnet. Okej, Felicia. Ja, jag slår på stort och tar roliga timmen i årskurs 1. Slår på stort. Har du någon aning om vad du kan förvänta dig? Nej, jag har ingen aning. För roliga timmen så gör du ju bara skämt om Becka. Så. Vad heter låten som är med i filmen Frost? Let it go. Du är säker? Ja, jag är säker. Gud, du är så duktig på roliga timmen. Det är rätt! Woo! Då gör vi så här. Grattis, Felicia. Thank you. Jag är så nöjd. Men du måste ändå säga att det här är ett jämnt spel. Nej, du är så mycket duktigare. Men vi ligger lika. Ja, men det är för att jag fuskar. Men du också! Men du fuskar onödigt. Ja. Du är bara, jag influerar dig. Inget för att du inte behöver det. Fast den här kunde ju inte alls. Let it go. Ta svenska årskurs 1. Svenska årskurs 1. Vad är ett adjektiv? Det är någonting som beskriver någonting. Jag har ett par stora byxor. Stora är adjektivet. Låser du in ditt svar? Ja. Gumman, du är så bra på svensk årskurs 1! Det är rätt! Vad är det för patronizing shit? Du är så bra på svensk årskurs 1! Ja! Nej, men grattis, snälla! Bra! Jag kommer att köra på engelska årskurs 3. Stava till det engelska ordet björn. B-E-A-R. Låser du det? Ja. Det är rätt, Felicia! Vilket självförtroende! Vad stryker vi engelska årskurs 3? Fan, jag är glad att det är borta också då. Jag kommer att välja
djur årskurs 2. Ja. Hoppas på det bästa. Okej. Vad heter världens största nu levande fisk? Jag såg vad du höll på att säga. Mm, och det är inte en fisk även. Det är det inte. Jag kommer säga vit haj. Så. Lås. Du låser in vit haj. Ja. Och du... Nej. Ibland är det så jobbigt för mig att stå här. Oh, nej. För jag vill ju bara ja, det är, att ni ska det. Svara rätt. Ja. Och det har jag gjort. Och det har jag gjort. Världens största fisk heter... valhaj. Men det här är ju en räddning. Ja. Gumman, då säger jag så här. Du har bockat av djur årskurs 2. Men du har också använt ditt sista fusk. Så nu är du helt utelämnad till dig själv. Så nu handlar det bara om att lita på sig själv och sin instinkt. Jag mår skit. Okej, okay, bra. Ja, men jag känner att jag kör en säker faktiskt. Jag kommer köra bokfigurer i årskurs 1. Oh my god. Och det här är Jakob. Vem skriver boken Alla vi barn i Bullerbyn? Astrid Lindgren. Alltså jag skulle kunna dra ut på det, men det är rätt. Ja. Vad fan? Det. Varför får ni ingen applåd? Jag tror ni är så chockad att jag kunde det. Ja, jag hade ingen aning. Men för att säga wow. Yes. Wow. Bokfigurer ryker. Jag kommer ta roliga timmen. Frågan för roliga timmen årskurs 1 lyder. Vilken tv-serie blev känd med den här gingen? Pingu! Du verkar ju väldigt självsäker och det har du all rätt att vara för att Pingu är rätt! Wow! Roliga timmen verkar det vara er grej. Ja. Okej. Nu är min fan illa. Alltså jag tänkte, vad är svårast? Svenska årskurs 4 eller matte årskurs 2? Jag tänker att jag kör svenska årskurs 4. Nu sa jag det. Till vilken ordklass med oböjliga ord hör uttrycken nej, hurra, usch och hej? Det är ju liksom uttryck. Tony, kan du det här? Ja. Wow, vad spännande. Alltså jag försöker bara komma på vad de alla olika grupporden heter. Adjektiv, substantiv, verb. Men sen så har det stopp där. Du har ju fortfarande ändå räddningen. Ja, men får sen har jag ingenting mer efter det. Nej, det har det du inte. Det känns inte nice. Det känns som att man är ute på djupt vatten. Ja, alltså jag sitter i en eka mitt i Atlanta. Jag är på vatten men jag kan inte dricka det. Det är den känslan. Ja, jag kommer verkligen inte på det. Du får gärna du får säga det om du vill, sen så får jag ta mig räddning. Om du vill. Anledningen till varför jag inte kollar på dig är för att jag är jättestressad. För det känns som att du på något sätt kommer få ur mig. Det är det som är grejen. Nej, men jag säger att jag tar mig räddning. Bara, okej, okay, vad heter den här? Jag tror att det här är utrop. Det är faktiskt fel. Ja, men ja. Denna ordklass heter interjektion. Ja. Och du är räddad. Tack. Jag var helt redo för att jag skulle bara... Sen bara... Här kommer jag med rätt. Jag hela denna omgången. Bara så jag vet jag, bara, jag kan inte kolla mig för jag vet att jag har rätt. Alltså, du kommer läsa av svaret i mina ögon. Utrop. Ja, nej, okej, då sitter vi båda på 0-0 räddningar här uppe. Gud, nu är ni bara utelämnade till er själva. Jag måste välja svenska årskurs 5. Okej. Och det kommer vara mitt nederlag. Varför finns ingen årskurs 6? Just det, för det är smakande 5-5 klasser. Okej, vilka två ord är felstavade i det här veckobrevet? Det här skulle jag kunna. Får jag också kolla? Självklart får du kolla. Hjärtligt välkomna till en ljuvlig friluftsdag med klass 5A. Alla ungdomar kommer att bjudas på en tillfredsställande överraskning. Överraskning och rekommenderas. Är du säker på ditt svar? Ja. Du är en riktig stavare. Rekommenderas överraskning. Ja! Svenska årskurs 5, den prickar du av som inget wow. annat. Om jag ska lämna detta spelet så vill jag ändå göra det på idrott på årskurs 4. Vad betyder en helsvart fyrkant på en orienteringskarta? Fuck.
me. Oh my god. Kan man få se en bild på den? Ja, en hel svart fyrkant. Så här. Kan man få se den bredvid andra figurer från orienteringskartan? Behöver du göra det? Nej, absolut inte. kan man bygga något? Alltså, orientering är det sista jag kan. Nej, men alltså, jag försöker bara tänka på de jävla märkena framför mig när man gick på den jävla kartan. Så var det som en räls och sten och här var det något landskap, något märke och här var det någon, jag vet fan. Den jag kan tänka som en svart fyrkant kan alltid vara byggnad. Hus, också byggnad, men de är två olika. Det kan ju vara byggnad, så kan det vara hus. Nej, jag vet inte vad, jag säger bumling. Bumling? Ja, vad betyder det? En sten. Ja, den bumling. Den står nu bumling till mig fram. Fast vet du bara, eftersom du reagerar så där så säger jag byggnad. Gumman. Vet du vad, jag tackar för min tid här. Gumman, vet du vad, det behöver du inte göra för byggnad är helt rätt. Va? Ja! Va? Yeah. Byggnad slash hus är... Ja, jag sa ju hus och så kan det finnas en separat byggnad. Oh my god. Det är samma och du ska måste... Jag måste göra något mer. Nej. Ja, men då får vi spira. Hejdå. Och det betyder att vi går över till... Ja, det betyder att vi går över till historia eller landskap. Och jag vill inte mer. Jag kommer att välja svensk historia. Vad kallas den Olof som var kung över både Svea och Göta på 1000-talet? Svea. Olof Palme. Då måste jag säga att jag sa... Det var det enda jag kom på också. Då måste jag säga att jag sa att det är svear och götar. Men jag antar att det inte gör någon skillnad. Är det... Vad är svear? Olof Persson. Är det ditt slutgiltiga svar? Olof den tredje Gustav 58. Jag, alltså, jag vet inte. Gumman, det är svårt att ha koll på alla Olof. Mm. Men dessvärre så är det där ett inkorrekt svar. Vad sa du? Olof the Ripper. Det är inte Olof the Ripper heller. Ulleman. Ullebro. Du har dessvärre fallit på den här frågan. Olof Skötkonung. Så som det blir nu. Är att jag har en chans på mig att jag kan vinna ett annat svar. Precis. Jag kommer... ta matte. Hur många fler ben har 5 myror än 4 elefanter? Vad är mitt huvud? Error. Ja, de har 5 myror och 4 elefanter. Ja, men... Hur många ben har Ja, men det är 4 ben mer. 5 myror och 4 elefanter. 4 elefanter har sammanlagt 8 ben. Nej, det är 16 ben. 16 ben. Och jag tänker att myror, jag vet inte hur många ben myror har jag räknat. Jag säger att de har 4 ben. Jag vet inte hur många ben. Jag tittar inte på mig. Och då är det 4, 8, 12, 16 och 20. Så då har de 16 och de 20, då har de 4 ben mer än elefanterna. Jag fattar. Jag får bara räkna på om det skulle vara 6. Självklart. 6. 14 mer eller 4 mer? Jag säger att 5 myror har 4 ben fler än 4 elefanter. Felicia. Det var kul att träffas. Det var så kul att spela det här spelet med dig. Oh my god. Ja. Men, alltså, men du har också svarat fel. Ja, vad var rätt svar? Det var nog 30 ben. För 14 ben fler har... Jag räknade så rätt. Mm. Jag stod där och vägde och valde. Och hörni, då är ju... Kan vi spola tillbaka så kan jag få säga om den, så säger jag det. Gumman, så funkar det där. Det är live. Fuck. Då måste jag säga att båda ni två är inte smartare än en 50-klassare. Men det visste jag sen innan, så det var ingen grejhet. Alltså, same. Visst är det smart? Ja, men så verkligen. I'm fucking street smart. Och tycker jag hade inget att... En i taget av er går ut härifrån, så får en liksom bara berätta för kameran att ni har gått i skolan i så många år, ettan och trean gymnasiet ända dit, men ändå så är ni inte smartare än en femteklassare. Men det är så enkelt när femteklassarna får sitta där i sin tid. Men jag tycker ju det är väldigt orättvist, för att när en femteklassare sätter sig i det här programmet, då går de ju i femman, då är allting frävt. Så jag känner att jag är ju inte smartare än så kallad femteklassare, men jag kan mycket annat. Jag skulle gärna vilja se en femteklassare liksom så...
tvätta liksom. Precis, jag hatar inte på 50 klasser, säg bara att du inte är smartare. Fuck it! Jag är inte smartare än en 50 klassare, okej? Okay? Nöjd? Hej då. Då är det min tur att säga att jag är inte smartare än en 50 klassare. Men jag säger. Vad är det där? Det här betyder, I'm just kidding bitch. Men hallå, frågan är, ska vi bara göra så att en av er vinner? För oavgjort är så jävla tråkigt. Okej, ska vi ha en utslagsfråga? Precis. Okej, nu får vi ha en utslagsfråga, då sätter vi den. Gud vad spännande. Även fast spelet egentligen var slut här så tyckte alla att det kändes lite för tråkigt med oavgjort. Så därför valde mina deltagare att öppna upp en utslagsfråga på ämnet Svenska landskap årskurs 4. Och den som svarar rätt på den här frågan kanske ändå kan få titeln som smartare än en femteklassare till slut. Sveriges landskap årskurs 4. Wow. Vilket är Sveriges till ytan minsta landskap? Antagligen... Nej. Säg det. Blekinge. Det är fel. Men vet du vad jag tänker om? Felicia. Ja. Småland. Det är också fel. Kalmar. Det är fel. Felicia. Medelpad. Det är fel. Hörrni, vi måste konstatera nu att ni måste släppa det här. Ni är inte smarta när ni fälls. Säg vad det var. Vad. Öland. What the fuck. Är det en kommun? Landskap. Vet du vad? Vet du vad? Nu lämnar vi. Ja, vi kan lämna det. Varje ord så blir det värre. Ja. Men hörni, tack för att ni har varit med idag och tävlat. Tack. Det är redan så stämning här i studion över att ingen... Ja, då vet vi. Influencers är inte smartare än femteklassare. Tack för att ni tittar på dagens video. Tack Felicia och Tone. Jag hoppas de hör mig i korridoren för att ni har velat vara med. Ha det så bra så ses vi igen nästa söndag med en helt ny video. Hej!